klara. Hur många sådana diskar har du? Fyra. Jag tippar typ. Upp, håll! Klara, två, ett, klar. Nästan tre. Bara två, ett, kör. Två, ett, och kasta. Vänta.
jag ju verkligen vår roundhäng. Då satt jag ju 12 i första. Då börjar jag med skyddstid på 2 eller 3 bara. Så är det, man är glad man får in dem. Ja, det är också namn. Ja, namn för att få se. Då kör han 2, 1, kör. Bra start. Se fan.